exklusivt för SVT:s tittare. Så här börjar en panorering bara. Så här börjar hela programmet. Där satt den. Börja filmen om Ratata på ett torg i Italien. Här har Mauro Scocco sina rötter och hit tog han sina kompisar i tonåren. Här filade de på konceptet som skulle bli ett av 80-talets allra största band. Ja, här köpte vi ju den första trummaskinen. Ratatas första trummaskin köpte vi här på den lokala musikaffären. Det framstod ju som en hiskelig investering på den tiden. Men ja, väl använda pengar visade sig. Ja, det var en gång ett 80-tal och det var en gång ett band som mer än de flesta definierade decenniet. Bort från 70-talets progg och punk, hela tiden snäppet före i det land som kämpade för att bli världens modernaste. Det var en fantastisk tid för att vi fick ju göra precis det som vi var intresserade av, som vi brann för. Jag känner mig stolt också över att vi gjorde något som jag tycker vi gjorde många som var bra. När man drömmer om någonting och den drömmen liksom blir sann på något sätt. När man sitter i sitt pojkrum och drömmer om att bli popstjärna och så händer det. Då åker man ju bara med och är väldigt, väldigt glad och tacksam för det. Nu närmar vi oss då platsen för den legendariska replokalen i Täby. Vad vackert det var. Alltså, utan att det var det här huset så var det liksom lite den här stilen. Nu ska vi väl inte hänga ut de som bor här, men alltså. Det var här jag träffade Mauro för första gången. Mm-hmm. Här i Täby. Ja, då var Mauro 16 och jag var 18. Anders Skog var rätt säkert med, tror jag. Johan Ekelund och... Ja, här är Peter. Mauro Scocco provspelade för Johan Ekelunds band. Han fick inte jobbet. P3, för rena öron. Men de ska mötas igen om några år. Istället tävlade Mauro i olika talangjakter och bildade ett band inne i stan. Känner den här? Kommer den? Till Warszawa, eller? Sången har utvecklats norr också. Det var ju Mauro all the way, kan man säga. Det var hans låtar. Han gjorde demosarna hemma på en tvåkanals rullbandspelare. Vi hade ju en demo som gick på alla efterfester och sådär. Med Ratatas, i princip första platta. Och hade ju fått nej överallt. Jag hade ju skickat den till alla majorbolag och ingen som var intresserad.
Återigen, väldigt stark refräng. Alldeles för kort, vilket också är så här. Man kanske skulle hoppa på någon freaky trend. Mods och Vespa är visst inne igen. Första gången jag någonsin var på Rich var med Mauro och Tom Wolgers och Johan Kling, tror jag, som på den tiden var med. Då satt vi vid det här bordet faktiskt, våren 1901. Jag var bara 17 år, så jag borde inte ens vara här. Jag träffade Johan Kinde och då spelade jag upp den här demon. Jag kan tänka mig att det var Doktor Kärlek eller någon av de där tidiga låtarna. Och han tyckte det var svinbra. Han sa, kan jag spela den här för min skivbolagskille? Har ni någon deal på det här? Och det får du gärna göra. Och Johan Kindes skivbolagskille föll, som ni kunde gissa, pladask. Man har haft den där känslan ett par gånger i... Man bara får liksom gåshud, det här kan inte gå under händerna. Det fanns inte att jämföra någonting så att säga med. Det var liksom, okej, okay, då kanske hade... Depeche Mode kanske hade släppt någon singel, men det var liksom ingen... Det var egentligen inte så här, det var något helt annat. Det fanns inte liksom... Syntpop fanns inte. Välkommen till Östra Real. Men ännu visste inte Mauro Scocco vad skivbolagskillen tyckte. Det blev en lång väntan. Jag har aldrig varit så tidigt i skolan. Vänta på domen. Vänta på domen, ja. Och så kom Johan glidande på sitt karaktäristiska sätt. Och så sa han att jag är ledsen, Mauro. Och då sa ja, okej. Okay, liksom. Jag är ledsen, men det ser ut som du måste ta ledigt för att spela in ett album. Då var man ju i sjunde himlen. Och Claes Lunding satte full fart direkt. Den viktigaste musiktidningen hette Schlager. För att locka prenumeranter gav de bort en blandkassett. Och där hamnade en låt från Ratatas demo. Hypen var igång. Det här är också ett snyggt omslag, Lars. För att jag sa till Lars Delin på Schlager just, jag hittade något helt sjukt bra. Då var det insålt på något sätt. Sommaren 81 är Ratata för allra första gången i en riktig studio. Debutsingel blir För varje dag. Jag minns att vi var så här. Nu jävlar. Lars Nelin skrev den första recensionen som vi fick någonsin. Det är svårare att tänka sig en bättre start på en karriär än den recensionen. Vad var det stod? Den avslutades med meningen, jag är glad att få leva i en tid som producerar konst som denna. Jag är glad att jag får vara med i en tid som skapar konst som den här. Jag är glad att jag får vara med i en tid som skapar konst som den här. Helt fantastiskt. Ja, det är jag, helt klart. Jag är ganska glad att jag fick vara med i en tid som skapar konst som den här. Så att... God bless you, Lars. I september 81 toppar Lustans och Ratata singellistan. Manegen är krattad för debutalbumet. Ja, här är ni. Anders Skog, Johan Kling och Mauro Scocco. Tillsammans är ni Ratata. Och vi är här i studion där ni håller på att spela in musik. Och så jobbar ni bara med en enda syntesizer. Vill du få fram alla de där ljuden på det, Mauro? Ja, det kan man göra. I alla fall. Eller vadå? Vi har bara den, så det... Det är ett jävla bra svar. Vi har bara den. Det finns ju en hel del fördom om det här med syntmusik, att den är mekanisk och att det är syntarna som styr musiken. Tycker du att det är så, Mauro? Att det är syntarna som styr musiken, det är ju definitivt inte. Synten är ett instrument som alla andra. Det är det som... Det är folk tror ofta att man programmerar och bara gör... Att de gör allt, det gäller bara att stoppa in rätt sladd på rätt ställe. Så. Men... Det svåra är att hitta personliga ljud på och göra något eget av. För det är ganska många som använder synt, och speciellt i dessa dagar. Så, där. Så att det tycker jag absolut inte det. Ja,
men vi sålde ju inte så förtvivlat mycket, men för mig liksom, är man 18 år liksom, att få en utbetalning. Min första utbetalning var på 60 000 spänn i kontanter 1981 eller 82. Det var ju liksom som att få 600 000 nu. Tror du om den här? Vad kan det vara för låt? Vi letar upp de gamla originaltejperna från den första skivan. Tillsammans med Johan Ekelund, som snart blev en viktig person i Ratata, söker vi spår efter den tidiga syntmusiken. Vore kanske bäst. 000. Det verkar vara första låten. Inspelad 6 januari 1982. Är du beredd då? Det är som en jävla arkeologiprogram i elektronmusik där. Det här är då riktiga trummen. Ingen syntband här inte. Och så är väldigt många basar här. Det är ganska karaktäristiskt. Basen var riktig. Konstigt tänkt. Men... Så. Sen är det en massa gitarrer också. De är viktiga. Här är de. Sen är det monosynt här då. Tre stycken. Och lite synt där för att vara ett syntband. Men hur var det att spela in? Hur var minst du av hur kändes det liksom? Man fick gå till den här studion och... Det var ju lite märkvärdigt eftersom man hade bara... När man gjorde de här sound och soundinspelningarna så var det så mycket brus efter... Ja. Hade man så här mycket pålägg på mina Kai eller Revox... Då brus, då hade man hela havet stormar i bakgrunden för att bruset adderades. Så det var ju så maffigt att få höra det utan det. Den här låten lät nog ungefär så här i demoversion vad jag minns. Däremot så var det just det här... Jag tycker nog helheten och den här... den här bilden tyckte jag blev helt... Den är så... Jag kommer när man såg den i skivaffären, den var stack ut verkligen. Det är så oslipat också och intressant på så sätt. Det fanns någon råhet och någon lekfullhet här som är helt unik. Det nya med Ratata var helheten. Formen, utseendet var minst lika viktig som musiken. Jag ville ju helst att vi aldrig skulle visa ansiktena, aldrig någonsin. Och vi hade ju också sagt att vi skulle aldrig turnera. Och det värsta som kunde hända det var att man en dag vaknade upp som Thomas Ledin. Estetiken kom från reklam och modevärlden. Och det stack i ögonen på många. Men lockade media. Men det här var väl typiskt en sån grej som vi liksom... Vi fabricerade en sån här pressbild som är väldigt liksom reklam. Media gjorde precis som vi hade hoppats. Det här var omslagsbilden till Ögonavis var ju en avplåtad modebild, en detalj på en modebild. Den här snodde ju vi bara ur något modemagasin, alltså Vogue eller Vogue-gitarr, någon sån där. Och så drog vi upp den och gjorde den här. Jag var väldigt inne med de där rastren. Det är fortfarande ganska snyggt. Du, jag kommer aldrig ångra mig. Nej, förlåt, vi bryter stämningen här. Sverige 81 var faktiskt ett helt annat land än idag. Det var inte självklart att vi var mogna för ett band som Ratata. Ja, vi kanske ska se oss omkring och titta hur pass trevligt vi har det hemma hos oss. Här på TV1, en sån här lördagkväll. Den där tiden i Sverige var ju så otroligt grå. Folk förstår inte riktigt det. Alltså det var så otroligt torftigt allting. Efterkrigstiden kastade fortfarande sin skugga över landet. Nöje skulle alltid förenas med nytta. Men det fanns en motrörelse.
Ja, här är vi då. Här kom vi gående. När det var som populärast då, efter några månader, så typ här kunde folkmassan börja. Där var det en järndörr, jag vet inte ens var den ledde. Och här var då dörren som ledde in till paradiset. Och sen så här någonstans var liksom toaletterna och där inne var dansgolvet. Sometimes I feel I've got to run away, I've got to... Diskoteket 1984. Här samlades de unga moderna, de som ville någonting annat. Popmusik handlar ju bara om drömmar och drömma om någon bättre, ballare värld som man hoppas på att få tillhöra eller liksom hoppas på att komma till. Liksom. Och Ratata var ju verkligen i början, det var ju bara det. Liksom. Och allt vi avgudade, allt vi lyssnade på var ju sån musik. Man drömde om att vara Brian Ferry i Avalon-videon. Man drömde om att vara David Bowie. Liksom. Men definitivt liksom flykt från det, där man var. För där man var inte så jävla häftigt egentligen. Men nu var flykten påbörjad. Skivkontrakt med Claes Lunding. Han hade näsa för det nya. Men det var proggrörelsen som distribuerade Strandeds musik. Och nu krävde de svar på stormöten. Var det här verkligen politisk musik? När man skrev på distributionsavtalen så handlar det om att man skulle medverka till en socialistiskt... man skulle medverka till revolutionen. Jag tänkte, det var det man skulle vara under. Justans revolution. Ja, vi hade ju vår egen revolution på vårt eget sätt. Champagne har, det är ett bra ord att använda, liksom, ord och champagne. Alla förknippar det med elegans och liksom förbjudna nöjen. Så här. Lite provocerande nästan för en del. Det är en otroligt spännande musikalisk tid att allting gick åt alla möjliga håll. Egentligen var det folk som just hade lärt sig spela som började tänka, nu när vi kan de här tre ackorden, vad ska vi göra härnäst? För Stranded och Claes Lunding blev nästa steg avgörande. Folk med pengar har känt lukten av något nytt. Han satt och jobbade på pojkrummet i Danderyd. Så då ringde jag Claes och frågade om inte han ville ha liksom en riktigt avtal att vi skulle liksom ta över. Så att då gick Polar in och köpte Stranded. Polar var Abbas skivbolag. Stickan Andersson var hatobjekt nummer ett för proggare och punkare. Dit gick alltså Claes Lunding med sitt nya fynd Ratata. Det var inte populärt. Nu hade jag sålt mig till djävulen, Abba och Stickan Andersson. Alltså det största intryck de gjorde på mig, det var när de kom upp på redaktionen. För det var jag gammal proggare. Och så hade punken dykt upp, men proggen levde fortfarande kvar i början på 80-talet. Men punken hade ju jag accepterat med hull och hår och tyckte det var skitkul. Men så kom den här tredje liksom, vågen då. Och den var ju... Då kanske man inte såg det så, men om man ska titta på det idag så måste man säga att det var ju ett större brott än brottet mellan progg och punk. För punken ville ju ändå liksom protestera, precis som proggen. Jag menar, de kom ju som en ny våg, klart de måste profilera sig. Och då måste jag säga, då upplevde jag dem som rätt fjantiga. Alltså det kom de vitklädda för det första, när man skulle vara svartklädd. Och så hade de kortbyxor på sig. Alltså jag tänkte, vad är det här för pajaser? Kan man bli provocerad av tre liksom 18-19-åringar i lite prydliga kläder och en synt liksom, men det var lite andra tider då. Att nästan liksom ha kostym och på sig och slips så var ju liksom nästan en provokation på den tiden. Det enda som störde oss skulle jag säga, det var väl att just att folk fick för sig att vi var någon sorts högerband eller liksom, och det var ju för att vi kom från Östermalm och... Trots att vi bodde på Östermalm så var alltså, vi var ju snarare kommunister, så att säga. Mm.
Bara några månader efter debuten är det dags för nästa album. Nu siktar de mot stjärnorna. Jackie mixas i legendariska Air-studion i London. På den tiden så tyckte man att amerikanska och engelska plattor lät ju så enormt mycket bättre. Svenska plattor var taskigt producerade. ABBA-skivorna lät ju bra, men förutom det så lät ju inget annat bra egentligen. Det finns en bild från entrén där det står vilka band som spelade. Och det var Japan, det var Grace Jones, det var Ratata och Brian Ferry. Som höll på just då i tiden. Ja, det kändes rätt tungt. Nu ska det bli livepremiär här i Casablanca. Det är gruppen Ratata som hittills bara uppträtt på skiva. Men här kommer de alltså live i låten Prinsessa på vift. Kanske ser det här ut som ett ungt, framgångsrikt popband. Ratata har nyss släppt sitt andra album, Jackie, och nu är det live-debut. Men bakom kulisserna är det kaos. Plötsligt är Mauro Scocco ensam. Övriga på scen är kompmusiker. Vi ansåg ju till andra skivan att vi var tvungna att ha bättre musiker. Vi var tvungna att komma upp ett snäpp. Det var inget bråk eller någonting sånt, utan det är ganska naturligt. Heinz Liljedahl försvann först och sen Johan Kling. Och när väl Jackie var inspelad var det Anders Skogs tur. Men just när clicktracken och de här trummaskinerna kom, de nya, de här Linn som hade liksom nya ljud, som inte bara lät elektroniskt. Det sorgliga låg i att jag kände att jag det klarade inte det. Det var en chock. På något sätt kändes det redan från början som att det var Mauros band lite grann. Framförallt med hans exceptionella sångröst. Och det faktum att han kunde spela både gitarr, piano och att mycket, många låtarna hade trummaskin. Det var inte direkt så att de andra var så, åh vad hemskt att jag inte får vara med längre. Utan de andra hade andra saker att göra. Så att det kändes ganska naturligt som jag spelade det. Alltså jag förstår ju att jag bidrog liksom inte med rätt prylar på något sätt. Det var naturligt på alla sätt och vis. Det i sig tycker jag inte var sorgligt. Jag är däremot så oerhört glad att jag har varit del av det. För att det var just det där första som var intressant för mig. Jag var ju inte riktigt musiker längre då, utan det var mera helheten som var intressant. Ja, nu är Ratata lika med Mauro Scocco och han ska ut på sitt livs första turné. Med sig har han lite lustens lakejer, den sparkade Heinz och en kommande partner. Och de har kul. Det var ju härligt. Det var ju sådana här turnéer som var som man kan föreställa sig. Som man tänker att turnéer är. 16 bast, brudar, rosévin. Kul. Det var ett äventyr och det var ett äventyr också för att jag hade inte sett så mycket av Sverige på det sättet. Jag hade aldrig varit liksom i någon håla i Norrland och jag visste inte riktigt vad det var som skulle hända när vi kom dit i våra små outfits. Vi fick alltid kontant betalt på alla ställen av någon anledning. Så vi satte alltid fast den här plåtväskan i elementet på kvällen när vi gick och la oss med handbojor. Men Mauro Scocco ville inte vara själv. Albumet Äventyr var svårt att göra. Det var liksom en nödlösning där att göra en platta under Ratata-namnet. Fast det var ju bara jag som var medlem då på Äventyr.
Jag ville ha ett band, men jag hade ett... Det var väldigt stressigt där ett tag. Jag försökte liksom locka Christer Hellman från Lustan som jag umgicks en del med. Han var osäker och visste inte om han ville. Ja, Johan framstod till slut som det naturliga valet för att han var så mångsidig. Han är så bra på så jävla mycket, Johan. Det har han alltid varit. Då frågade Mar mig väldigt... Han hade liksom bestämt sig att nu skulle han ställa den här frågan. Jag gjorde inte speciellt övertalande eller så, utan det var så, vad säger du, ska vi... Det var lite så. Det var kanske roligare för Mauro att vara ett band igen. Och att då valde han nej liksom. Nu var Ratata ett band igen. Johan Ekelund hade spelat på flera av skivorna och var en rutinerad musiker. Och även om de hade fiender i pressen så var de flesta nöjda med duons fjärde LP, Paradis. Och snart var det dags för det stora genombrottet. Hej! Det var tung genomslagskraft ofta när man var i TV. För att, ja, det fanns bara två kanaler. Och musikprogram, det var ju så här som tecknat liksom. Då var man med i Måndagsbörsen som var... Då märkte man ju så dagen efter sålde man 10 000 plattor liksom. Det var så man slog igenom. Snuskfällen, han heter Mauro Scocco och är sångare och låtskrivare i Ratata. Du är en jäkel på att skriva låtar och nästan alla handlar om olycklig kärlek. Varför då? Ja, det har väl slumpat sig så. Man skriver väl om det som händer en liksom privat så att säga. Och det har väl varit lite sånt från och till. Så det har väl blivit, ja det har bara blivit så. Skriver du bäst när du mår bra eller dåligt? När jag mår absolut jävligast, då skriver jag som bäst. Det gör du? Ja, faktiskt. Konstigt nog. Så inför en platta, då gäller det att se till att du mår riktigt dåligt då? Så att det blir en platta? Ja, just det. Jo. Skicklig från start. Otroligt skicklig låtskrivare och textförfattare från start. Sen innehållet, men alltså det har ju aldrig varit viktigt i popmusik. Det är mer att orden ska funka. Och där är ju han mästare. Ett enormt remod, nostalgi och så här bitterljuvt är ju han, det är ju hans genre. Han har ju verkligen förenat något italienskt och någonting svenskt på den vemodsfronten på ett sätt som bara nästan han och Anna-Lena Löfgren har gjort någonsin. Liksom. Men det är ju Cinema Paradiso. Han är ju en ljudillustration till det. Och det är enbart beröm, tycker jag. Minnena kommer så ofta till mig. Anche lui nato per caso in via Gluck. Questo ragazzo della via Gluck si divertiva a giocare con me. Ma
ma un giorno disse vado in città e lo diceva mentre piangeva. Looking good. Det är också någon sån här inbyggt vemod i de här städerna som liksom bara lever egentligen för 3 månader och sen går... Eller här egentligen på allvar bara 1 månad. Jag har lätt att liksom vara på samma frekvens som ställen som känns som det här. Som jag är väldigt svag för. Och som jag har ganska lätt att relatera till. Alltså till den typen av låtar som jag skriver. Så jag gillar när det är sorgligt och vemodigt och melankoliskt, tror jag. Mer. Men plockar upp dig när du är nere. När allting bara skiftar i svart. Jag lyssnar väldigt sällan på så här party. Musik för mig från när jag var liksom yngre, det var ju någonting som man hade. Det var en väldigt privat grej. Man satt med lurar och man sökte någon viss känsla eller försökte få tröst. Eller det var mer så än det var liksom She Shook Me All Night Long-grejen. Och även när Roxy och Bowie kom in, det var mycket mer så här, nu tar jag på med lurarna och försvinner in i den här världen liksom. Musiken är ju ett jävligt starkt medium i det hänseendet att det kan ju liksom transportera en på 3,5 minut in i en helt annan värld. Och det är inte så här jättemånga skulpturer som klarar den grejen liksom. Eller att få folk att gråta eller dansa hysteriskt. Så att musiken är ett jävligt starkt uttryck liksom. Dedicata a tutti quelli che sono allo sbando, dedicato a tutti quelli che non hanno avuto ancora niente. Paradis gav Ratata deras första rockbjörn. Och nu kommer också pressen och förväntningarna på uppföljaren. Det är klart att vi funderar på vilken av de här nya låtarna ska vi försöka producera så att den får chans att komma in på tracks. Så det gjorde vi. Nu ger Polar dem tillgång till en av världens bästa studios. Och de börjar experimentera mer än någonsin. Här spelar ju alla som var någonting in. Det var en rolig miljö att vara i. Här hade artister som Phil Collins, Led Zeppelin och Scorpions spelat in. Och när Ratata kom dit har Tennessees stjärnproducent Eric Stewart just varit där med Agneta Fältskog och lämnat en garderob full med det senaste i musikteknik. Och det var spännande för det stod grejer kvar där inne i studion som vi inte hade sett och som var jätteintressanta. Han hade tagit dit ett instrument som heter Rhodes Chroma. Det var en polyfonisk synt. Det var häftigt. Det var svårt att få tag i. Och dyrt. Och sen hade han också tagit dit ett sequencer-system. Roland MC4B hette systemet. Och det var det som vi plockade fram och började leka med när vi gjorde någonting. Singen någonting. Och kopplade ihop den med en Linn-trummaskin som också var nytt och unheard of. Och det fanns också på Polarstudion naturligtvis. Det här att man upplevde att man var liksom i förfronten på någonting. Att andra artister som kom dit, de fattade inte ens vad håller ni på med nu? Liksom, ja, vi håller på att koppla ihop den här med den där. Och... Om man nu ville göra elektronisk musik som gick att programmera, då fick man liksom göra det själv. Så det höll på och löddes som skulle dra sladdar och det var liksom olika grejer. Och så hade man tur så fick man det att spela samtidigt.
Det var nog en slags nybyggaranda, tror jag faktiskt det var. Det var ibland så kunde det bli så nästan sjuklig förflyttning av baskaggar åt olika håll. Så, ibland var det lite som en ekvation som skulle lösas. Och då tror jag att Mauro tröttnade faktiskt. Men där kunde man ju sitta och jobba med en hi-hat i Polarstudion i en vecka. Där fanns det liksom inga gränser, medan texten, den bara skrev man och sen var den klar. Så att det var en jävla konstig fördelning där mellan liksom. Och det var också den här frustrationen att det var en utmaning att få till det och låta som de här skivorna som man hörde från utlandet, många av dem lät. Det snackas om 10 000 timmar. Mm. Att man ska göra 10 000 timmar för att man ska bli bra på något. Jag har tillbringat 10 000 timmar i Polarstudion. Och jag är ändå inte bra på det. Så det stämmer inte. Ge inte upp, som jag brukar säga. Bra. Vad har du gjort med håret? Jag bryr inte om det heller. Jag vill snacka med dig om en annan sak. Ja, okay. Ja, ni har alldeles för lite svenskt i det här programmet. Nej, det har vi inte. För att vi har just gjort en låt med Ratata, förstår du. Och de är svenska. Jaså? Nu är det uppenbart att Ratata är på väg mot den breda publiken. Alla jublar inte, men de flesta. Och försäljningen slår rekord. Vi befinner oss mitt i 80-talet. Sverige driver i full fart mot framtiden. Urbana reklamare och det nya folkslaget Juppin sluter Ratata till sitt bröst. Men det här var bara början. Ratatas allra största succé väntar runt hörnet. Så här börjar det. Yeah! Ooh, baby. Luftpaus. Jag vet. Nu har det hänt lite i ljudavdelningen, låter det som. Inte varit så lätt att leva med. Jag hade lärt mig sjunga, det var också en viktig detalj på de här, som hade hänt på de här 5 åren. Så länge vi har varit. Och sen blev vi ju här då en duett, som ni minns. Och då kom alltså Annie Frid in här. Jag kommer ihåg dem från Polartiden, eftersom Stickan då hade tagit dem som artister eller musiker. Och jag kommer ihåg det första mötet, och det var på en stor fest som Stickan hade då. Alltså det var ju ganska mycket, alltså julfest. Jag vet att Mauro har vittnat om någon julfest där han var helt chockad ute på Djurgården. Då. För min pappa hade alltid julfest. Och då var killarna där, och då hade jag lyssnat mycket på deras musik och tyckte otroligt mycket om dem. Och då sa jag väl något i stil med, om ni behöver en vokalist så hör av er i så fall. Då dök ju idén att göra den här till en duett upp ganska snabbt. Jag tyckte det var en otroligt vacker låt. Så jag tackade ju ja, naturligtvis. Ja. Det var en sån sensation att hon ville göra någonting. Det var ju inte bara vi som var upphetsade av det, eftersom vi var gamla ABBA-fans. Men själva tanken på att hon ville göra någonting och dessutom valde liksom 2 25-åringar när hon skulle inte hade sjungit på ganska länge. Jag vet att det var ditt dagar då du undrar om du gjorde rätt.
realistiskt det här liksom, fram till det brakar loss? Jag minns att Mauro hade vissa idéer på hur han tyckte att den skulle göras och jag hade idéer på hur jag tyckte att det skulle göras. Så vi gjorde en kombination där mellan våra önskningar och vilket blev väldigt bra. Jag hittade på någon obligatstämma som inte han hade alls tänkt på och så. Som blev väldigt vacker tycker jag. Det här är ett fint parti. Här gjorde hon någon understämma. Ja, exakt. Det är så jävla snygg. Hon gjorde hon sån här. Det finns saker som alltid. Det ska vara en kör här någonstans också. Det tar slut. Det är först här som det blir trummor och bas och allt sånt där. Då får man lite hit-feeling, måste jag säga. Ja, sen var det den här videospelningen som jag tittade på häromdagen och hade väldigt roligt åt. För att nu när åren har då gått och man blir lite äldre så ser man de här två oskyldiga söta pojkarna där. Och sen står den här tanten bakom och gungar lite. Jag hade någon svart läderklänning tror jag. Men det här var ju 80-talet med stor axelband. Ja, de här understämmorna hittar du inte dem? Den här blev det lite cellofestival. Ja, just det, den är någonstans här. Jag lyssnar på den emellanåt fortfarande, har gjort genom åren. Tycker fortfarande är en av de vackraste sångerna vi vet. Det där blev en stor låt. Även en blind hörna kan hitta ett korn. Och Stickan grät ju när hon fick höra. Marie Ledin grät när hon hörde den första gången. Ja, vi gjorde det där. Vi hade en sån här uppspelning, vilket var en hemsk jävla grej. För jag kommer att jag andades aldrig på de där uppspelningarna. Då kommer det in folk och så sitter man liksom och spelar upp sin nya skiva. Och så är det bara tyst. Då. Och folk sitter så här. Mm. De tycker det här är så dåligt. Om man bara sitter och tänker allting man borde gjort annorlunda. Mm. Är det här fan vad segt där introt är. Vi borde haft stråkar. Allt är för långt, allt går för långsamt. Det är en sån jävla ångestgrej. Det där slutade, man fattar ju inte att man var tvungen att vara med på det. Det här var det applåder. Den här var det applåder och Marie Ledin i tårar faktiskt. Ja. Så det var väldigt stark uppspelning. Då tycker jag att vi rattatar det första ordet på en gång och det ska in här. Här började vi ju fatta hur man gör skivor. I början så gick det ju väldigt mycket på entusiasm och liksom... Där kan man ju säga att den första skivan är ju väldigt charmig men den låter ju inte särskilt... Det är inte särskilt proffsigt eller... kompetent, utan den vinner ju bara på charm. Det är som en barnteckning, liksom. Ja, de som gjorde barnteckningar 81 har på bara några år utvecklats till Sveriges modernaste producenter, eftertraktade av andra artister och önskade av publiken. Malin Östlund, hon fyller 15 år den 20 november. Hon gillar också Ratata. Och det är klart att ni ska få se Ratata, de är nämligen redan här. Nu var Ratata ett av landets största band. 20 veckor på Svensktoppen och över 100 000 sålda album. Vid Grammisutdelningen 88 räknar många med att de ska vinna. Det är risk för strul, för vinnarkuvertet ska öppnas av Vansbros Robert Redford. Björn Schiff! Ratata var nominerade för någon skiva. Vi var nominerade för Himmelska dagar. Jag ska se om man kan läsa upp motiveringen här utan att avslöja vem det är. Det blir mer spännande så, tycker jag. Och jag vet att de var så jävla stensäkra på att de skulle vinna, va? Det var ju bara att gå in och hämta priset, tyckte de. Och min brorsa berättade, för han satt och kollade på dem när de ropade upp vinnaren.
hur de bara sjönk ihop när det utropas Eldkvarn. De bara... Vinnare är alltså Eldkvarn! Som tröst vinner istället Ratata sin andra Rockbjörn. Och på sommaren är de dragplåster på Eldkvarns stora tältturné. Pojkar och flickor, mina damer och herrar. Äntligen! Här kommer de fantastiska Ratata! Jag skulle tro att de tyckte att vi var så där på att spela, kan jag tänka mig. Varför lite ackord? G, D, C. Jag vet inte, jag har aldrig pratat med några av det, men jag kan tänka mig att det var så. De är inte kanske lika så här virtuosa eller perfekta som de musiker vi brukar spela med, men det blir en annan grej, det blir rockare, det är kul. Att det blev ett rätt bra solo här. Det kommer att vara så här, där satt den. Efter sommaren med Eldkvarn släpper så Mauro sin bomb. Jag kommer ihåg någon middag där jag liksom sa till Johan att jag skulle göra den första soloplattan. Så att, och det är ju kanske, var kanske lite av en big deal att man bryter sig ur en grupp som har hållit på länge och gör sin egen grej. Varför? Ja, det är klart jag undrar säkert. Varför skulle jag göra det för? Jag ville se om man kunde arbeta på ett annat sätt. Man kan göra en skiva hur man vill liksom, och bara se hur det skulle låta, vad det skulle bli. Liksom. Inga pojkar sover, hon finns i alla rum. Jag får för mig att det som vi gjorde det blev lite lekfullare, för det fick ju han måla med hela paletten. Han var väl tillbaka lite till den här killen som satt med den Sound & Sound-maskinen och gjorde den här 1+1-kassetten. Jag tror att det var den killen som dök upp lite grann. Det var ju lite skräckslaget eftersom Johan hade haft så stor del i det. Han stod ju för mycket av idéerna och stod ju för mycket av alltihopa. Det var ju fler än en människa som sa att jag var liksom dum i huvudet i princip, som övergav ett band som bara dubblar sina sales varje platta och turnéerna blir dubbelt så stora, och att liksom att de tyckte att Ratata var inte klart liksom. Så det fick jag höra, alltså, från allt från skivbolaget självt, även från skivhandlare och sånt där, så var de så här, ja, vi vet inte hur många vi vågar beställa. Så hade det varit en ny Ratata-skiva, då hade vi satsat. Men nu vet man inte hur det här kommer gå. Precis som singeln med Frida gav en helt ny publik ledde succén med Sara till att nya grupper upptäckte Ratata. För nu var det dags för det sjunde albumet. Bandet hade inte dött.
inte än. Och intresset är större än någonsin. Ni har ju varit ifrån varandra ett tag nu. Går det då sådär naturligt att börja lira tillsammans på en gång? Eller har det spruckit en gång lite grann så finns det en spricka emellan? Eller vad säger du, Marco? Det var en jävligt dålig fråga. Det var det. Jag grät så mycket. Hörrni grabbar, gillar ni Ratata? Ja, de är ganska. De har inga frågor. Kommer ni ihåg er första kyss? Vi har inte haft den. Vi har inte haft den. Varit så. Vad är viktigast för dig? Är det texten eller musiken? Där kom den också. I det här som vi håller på att försöka göra så tror jag nog att texten är ganska viktig. Soloskivan gav också textförfattaren skock och en knuff framåt. Orden får större vikt. Så här organiserat, oorganiserat är det ofta från början och sen så... Det här är väl från 88-89, då gick det ofta till så här att här är vi glada att det är över till exempel. Då skrevs det först, gjorde jag liksom klamrar för varje vers här. Och sen strök man när det blev dåligt. Och sen när man tyckte att nu har jag nog nailat det här, då renskrev man det lite fint i värsta så här skolstilen. Jag lyssnade mycket på bra texter. Jag har alltid lyssnat på Springsteen till exempel, ända sedan 70-talet. Och... Låtskrivandet var ju så ostrukturerat. Det liksom, man kom på någon hook och sen kom man på att man måste ha någon text. Och man reflekterade. Det var väldigt oreflekterat typ av låtskrivande, ska jag säga. Nu sitter man ju liksom och så tar man sig en titt på det man har gjort. Ja, vad har du sagt det du vill med det här nu? Går det att säga bättre? Eller... Då var det liksom bara, jaha. Ja, nu blev det så här. Nu kör vi. Jag ringde dig igår. Men orden kom ut fel. Det fanns så mycket jag ville säga. Men allt lät bara kom. Framåt liksom min soloskiva. Där började jag liksom skärpa till mig. Älskling, lägg ner dina vapen. Det hör man ju också att på Människor under molnen så har ju textnivån framförallt uppats ganska ordentligt. Nu är det repetitioner för den traditionella sälja nya albumet-turnén. Skillnaden mot det tidiga 80-talets klubbturnéer är enorm. Vi spelade på större och större ställen. Och sen så blev det till slut en jävla apparat. Vi var ju liksom, var två långtradare på sista turnén och 60 personer i crewet och catering och bla bla bla. Vad blir det idag? Idag blir det vegetariska lasagne. Hejsan allihop, var är ni någonstans nu då? Hudiksvall! Vad roligt! Ja! Är ni glada idag? Ja! Fantastiskt! Varför det? Vi är glada att du är glad. Okej. Vi la ner mycket, mycket, mycket krut på våra bra live. Vi gjorde om låtar och sen... Så på slutet blev vi verkligen ett svinbra liveband. Och det ser man också på recensionerna. Men jag vill komma ihåg att den sista turnén var ju så här superhyllad. Vi dokumenterar. Hudiksvall, strax före jul 89. Det är sista spelningen på turnén och crewet öser spex över bandet med hönor och ormar och strippor på scen. Dagen efter har turnébussen gått sönder så man får ta tåget hem. När kommer du att turnera nästa gång då, Johan?
Ja, nu kommer vi sätta ihop sommarens stora folkparksväng där vi kommer att köra tombolo. Tombolo kör vi mycket då. Men det blev inget mer. Det här var det sista vi såg av Ratata. Som jag minns det så var det inte så att 1989 eller 1990 när vi var klara med den senaste turnén. Att vi liksom satte oss ner och sa att nu så är det definitivt avslut. Men sen blev det ju så därför att Mauro var nyfiken på att utveckla vad han kunde leverera sol. Och jag tyckte det var väldigt roligt att producera andra fantastiska skivor under 90-talet. Kommer ni ihåg 1981? De smala syntarna har blivit bredbenta rockare. Det var 80-talet som drog förbi. Ett modernt Sverige har växt fram och Ratata har varit the soundtrack. Ja, vad blev det kvar? Vad blev det vi minns? Våren 2013 har Johan Ekelund samlat ihop lite artefakter från sitt 80-tal. En monter på ett rockmuseum ska fyllas. Ja, de ska ju Polarstudions nycklar. Det är många band som upplöses genom att man slår varandra i huvudet. Liksom. Det gjorde inte vi i alla fall. För många tror jag är lite konstigt att sluta där, men jag kan, i backspegeln tycker jag att det är rätt vackert på något sätt att vi slutade när det bara liksom blev bättre och bättre och större och inte för att vi var tvungna att sluta. Vi slutade när vi verkligen var som störst. Vi spelade ishallar och hade megalomaniska livekonserter och det var ju, tycker jag, ett bra sätt. Och där är du lite nervös. Hur är det nu? Det är farligt lätt att glömma. Men den här gången blir du inte kvar. För jag har himlen runt hörnet. En egen ängel. Åh, jag fryser lite. Vad gullig. Har du den där på datorn, eller? Ja, det var väl att jag försökte lära mig det och inte kunde. Så det blev en egen låt istället. Men det känns ju bra idag att säga att man har varit med i Ratata. Är det Johan Kling? Nu jag saknar dig.